Bröderna Axelssons plåtslageri registrerades 1939 av bröderna Lennart och Nils Axelsson. Idag är vi ett 30-tal medarbetare. Från mitten av 80-talet är företaget inriktat mot industri genom legotillverkning. Bland de största kunderna finns bland annat BAE Systems, Saab Dynamics, Spare Partner, Dalock, Husqvarna och Volvo Construction Equipment. Vi tillverkar även unika produkter på uppdrag av patentägare. Efter ett antal utbyggnader har vi en disponibel verkstadsyta på 2000 kvadratmeter samt 600 kvadratmeter som utgör kontor och personalutrymmen. Vår stora maskinpark består bland annat av laserskärmaskin Bystronic Bispeed 4,4 kW. Två robotsvetsar för snabb och effektiv svetsning av större serier. Excenterpressar 40-80 ton för stansning av detaljer i större serier. Haspel och riktverk som hör ihop med excenterpress 80 ton. Bandrullar upp till 1250 kilo. Kantpress 200 ton, 3,1 meter. Programmerbar i 9 axlar. Kantpress Ursviken 400 ton, 3,7 meter. Programmerbar i 9 axlar. Robotbestyckad Ursviken kantpress för effektiv och lönsam produktion. Bäddfräs. Söm- och punktsvets klarar upp till 100 kW-ampere. Våtlackeringsanläggning. Migotiksvetsar med kapacitet på 400 ampere. Vår svetspersonal är certifierade inom områdena svart höghållfast stål, aluminium och rostfritt. Vi investerar kontinuerligt i kunskap och utveckling för att ännu bättre kunna tillgodose förändrade och ökade kundkrav. Företaget är certifierat enligt ISO 9001 och 14001 och även är certifierat. Bröderna Axelssons plåtslageri ska även framöver stå för ökat kunnande, kvalitet och leveranstrygghet.